God dag. Vad heter du? Jag heter Kajsa Samuelsson, men ni kan kalla mig Daisy. Jag tänkte köra en egen låt som heter Dance with my clothes off. With my clothes off, dance all around to the beat of the drum. I wanna dance with my clothes off. You call me crazy, this is how I was born. I wanna dance. The ceiling has changed to a limitless sky. I'm on the top of the cloud and shouting out loud. The mountains are dancing, the flowers are kissing, the birds are singing and the clouds are making love. Not no shoes, not no clothes, I'm so happy and cool. Yeah, here where I rule. I'm spinning around, kissing Whoa! Things I found. I'm falling in love with this specific sound. I wanna dance with my clothes off. Dance all around to the beat of the drum. I wanna dance with my clothes off. Wow. Ja, det var bara fram med fjädrarna och så alltihopa och så glitterregnet från taket, hela skiten. Och så är det ett slutnummer i en musikal du just levererade där, ja. Daisy, du är 100% musikal, och rakt igen. Se inte negativt i det. Okay. Man måste vara inbiten och gilla musikal. Det verkar du göra. Liksom. Ja, men då ska du fan köra det. Man byter inte ut motorn i Ferrari, liksom. Eller hur? Ja. Ja. Tack för att du kom. Jag köper direkt en biljett. Alltså. Tack, tack. Hej då. Hej då. Jag måste...